Sen finns det då ett avsnitt om hemdatorer som jag personligen är något lite mer skeptisk emot. Det talas i programmet om att vi allihopa kommer att sitta hemma då och beställa biobiljetter och sådana saker. Jag tvivlar på det. Själv har jag haft dator hemma i snart 4 år och jag hittar ingen som helst privat användning av den. Det är faktiskt så att telefonnummer hittar man enklast i telefonkataloger. Kakrecept hittar man enklast i bakböcker. Och matrecept lämpligen i kokböcker. Så har jag ett bra förslag till alla som funderar på att skaffa sig någonting sånt. Sätt er 3 kvällar i rad på 40 cm avstånd från er färg-tv hemma. Och så tittar ni igenom Rapport kväll efter kväll, 3 kvällar i rad. Om ni fortfarande vill ha en hemdator så köp för all del en. Men jag tror inte att ni kommer att ha någon vidare användning av den. Att göra något meningsfullt hemma med den i övrigt än ja, möjligen då spela spel, det kan jag inte se. Men det är inte bara eleverna som lär sig handskas med datorn. Några kilometer bort sitter också lärarna på en 5 veckors sommarkurs framför datorn. Rädslan för att anses som dataanalfabet är motivet för hundratals bland dem att äntligen få veta mer om de här små djävulsmaskinerna. Men lärarna på kursen är elever, som den här 13-årige pojken. Elever som behärskar datorer långt bättre än alla vuxna. Ja, ingen vet väl vart utvecklingen går. En sak är klar. Datorer är bara verktyg. Vad vi gör med dem bestämmer vi själva. Men det är fascinerande verktyg. Och medan natten bryter in över Zürich sitter Hannes Keller som så många andra dataentusiaster vid sin maskin och hackar och hackar och hackar och hackar och hackar.